Hallå. Hör ni mig? Ja. Vad bra. Det vi ska göra idag. Då ska jag försöka dra upp. Det är lite låg volym här efter det när man pratar så här. Det kanske funkar. Dessutom hittar ingen volymknapp så vi får nöja oss med det här. Det vi ska göra idag är att vi ska prata lite om webben och databaser och sen i morgon tid inlämningsuppgift 3 som ni lämnade in förra veckan. Vi såg ju det att det vanligaste sättet som man jobbar mot en databas är ju inte att man sitter och skriver SQL. Och det är inte heller egentligen att man har ett särskilt program som man kör på sin dator som kopplar upp sig mot databasen och, som funkar som användargränssnitt, utan det vanliga är ju webben. Att man har en webbplats som man kopplar upp sig mot och sen så finns det en databas med den webbplatsens data där. Och vi ska titta lite på det. Och för att börja med det, för att börja och förstå det här så ska vi ha en liten först introduktion till själva webben och den funkar. Och ni har ju använt webbläsaren. Det vill säga, ni har kört säkert Internet Explorer eller något som är spännande. Netscape. Och då har man ett fönster och man har lite andra fönster med adressen och sånt. Är det ett företagsförsäljning så kanske det står försäljning som en rubrik. Och sen så vi har sålt för 79 814 och 35 år. Så. Vad kommer det där ifrån? Jo, det kommer förstås från en webbserver. Man kopplar upp sig mot webbservern via ett datornät. Man brukar rita det som ett mål. Molnet nu är någonting annat. Det är servrar som finns som man kommer åt via ett datornät. Men någon form av datornät. Och här borta har vi en webbserver. Det man gör när man tittar på en webbsida, ja, man får eller på annat sätt, på något vis så skriver man in eller får en adress till en webbserver, www.oru.se till exempel, och snedsträck och sen vilken webbsida det är man vill titta på. Och då skickar man först en request, alltså webbläsarprogrammet här, skickar en request, till exempel get försäljning.html. Det är en liten textsnutt som talar om vilken webbsida är det man vill titta på. Och webbservern skickar då tillbaka HTML-kod för webbsidan. Det är liksom inte så att det är en liten bild som ser ut så här som man skickar från webbservern, utan det är den här HTML-källkoden. Och man kan trycka Ctrl-U eller View Source eller något motsvarande så kan man titta på källkoden i sin webbläsare. Och ja, själva, man brukar skilja på protokollet här och HTML-koden. Det finns ett protokoll som heter HTTP och ett annat som heter HTTPS. Hypertext Transfer Protocol och S står väl för Secure har jag för mig. Då blir det krypterat. Så att, man kan, om man tjuvlyssnar här så kan man se vilken webbserver man kopplar upp sig mot och hur mycket data man skickar. Men man kan inte se om man kör HTTPS vilka webbsidor man tittar på. På den webbservern. Och hur ser då den där källkoden ut? Och hur många av er har tittat på HTML-källkod och vet hur den ser ut? Det är några enstaka här, så att vi kollar lite på det. Nu finns det en massa headers och grejer som talar om
teknikordningar och HTML-version och sånt här. Men vi förenklar lite grann. Det är sådana här taggar som är skrivna innanför vinkelparenteser. Eller mindre än och större än tecken. Nu kommer det först en header då som talar om vilken titel som ska skrivas ut här uppe och sådana saker. Men jag hoppar över lite grann och så går vi direkt på själva innehållet här. Då kan det se ut så här. H1, header level 1. Det vill säga att nu är det, betyder header en rubrik. Nu har vi tre sorters header som håller reda på här. Men alltså dels det som kommer före själva HTML-koden som talar om HTML-version och liknande saker. Dels den här headern som jag hoppar över och dels den här headern nu som är en rubrik. Men det spelar inte så stor roll. Det här är inte en webbkurs nu, utan det här är en databaskurs. Så det här är bara bakgrund för att förstå lite om hur webben funkar. Ja. Det där betyder då att ja, försäljning det är rubrik nivå 1. De rubriker som skrivs med störst tecken. Och sen står det kanske då lite kol här. Ja, i det här fallet så är det bara text. Och här så kan man då blanda med diverse punktlistor och saker så att det ritas ut. Och man säger att webbläsaren renderar HTML-koden, så den formaterar den lite snyggt. Vi ser till exempel att den gör radbrytningar i texten, här bryr det sig inte om, utan den, drar man ut fönstret så kan den ju flytta runt texten lite grann till exempel. Okej. Den enklaste varianten nu av webbplats, det är att man har statiska webbsidor. Till exempel att om vi ska titta på webbsidan försäljning.html, ja, då finns det någonstans lagrat på webbservern här på disken en fil som heter försäljning.html. Och så ligger precis den här HTML-källkoden på den filen. Så att det webbservern gör när den får den här requesten här, getförsäljning.html, ja, då letar den rätt på filen, försäljning.html, och så skickar den bara innehållet i filen här till webbläsaren. Det där var ju förstås nackdelen att då ser webbsidorna likadana ut hela tiden. Det går inte att till exempel hämta den här årets försäljning hittills. Går inte att hämta någonstans ifrån, utan så här, den är ju fast. Möjligen kan man ha något periodiskt program som, eller jobb som ligger och kör och säger varje minut eller varje dag eller så, kollar i en databas någonstans hur mycket vi faktiskt har sålt för och sen ändrar i den här filen. Så skulle man ju kunna göra, men då blir det inte aktuellt. Och förstås, vill man ha någon interaktion med användaren så att användaren kan liksom välja vilka saker som användaren ska se på en webbsida, ja, då funkar inte det här. Utan då måste man ha det vi kallar dynamiska webbsidor istället. Alltså att man kan ändras från gång till gång som man tittar på. Och hur gör man det då? Ja, den äldsta och enklaste metoden, det är någonting som vi kallar för CGI-skript. Eller CGI-program. Vad gör man då för någonting? Jo, då har vi inte en statisk fil med HTML-koden lagrad på webbservern som vi hade där. Utan då ersätter vi det med ett program. Så att istället för försäljning.html så skulle vi kunna ha ett program här som heter A. Försäljning.exe, om vi nu pratar Windows. Ett körbart program. Normalt så är det inte kanske kompilerade program som man har ofta, utan det är skript skrivna i
programmeringsspråk som Python eller liknande. Så att det är lite lättare att programmera än att göra ett C-program eller vad det kan vara här. Men det kan vara ett C-program och det kan vara ett Java-program och vad som helst. Det är ju liksom bara ett körbart program som man ska kunna köra mot. Och det som händer då? Ja, när vi får då inte försäljning.html utan den här andra filen som heter försäljning.exe. För att hämta den här. Då kör webbservern igång det programmet. Så istället för att bara hämta försäljning.html så startar den. Jag skriver här startar webbservern. För webbservern är ju, ja, dels så är det kanske maskinen som alltihopa finns på. Men webbservern är också ett program. Så webbserverprogrammet startar det här CGI-programmet. Och jag sa väl aldrig, jag tror att CGI står för Common Gateway Interface. Det var då en av de tidiga standarderna som kom på 90-talet. Vi startar programmet och kör programmet. Och sen utmatningen från programmet. Utmatningen från programmet, det är det som blir HTML-källkod. Så att i det här programmet så ska det stå då print, klammer HTML, slutklammer, print, klammer H1 och så vidare. Och i och med att det här är ett program, ja, då kan ju det programmet göra allt möjligt. Till exempel koppla upp sig mot en databas. Ställa en SQL-fråga som summerar ihop årets försäljning. Och sen göra print på det istället för en fast textsträng och skicka iväg det till webbservern som sen skickar det vidare till klienten. Alltså webbläsaren där bort. Nu skulle jag ritat. Jag får rita min databasserver här borta. Med sin databas. Och det kan ju vara på en helt annan maskin än webbservermaskinen. Det är inget konstigt med det. Men det här CGI-programmet får då göra en uppkoppling. Det hade varit tydligare om jag hade ritat det lite där borta. Så att jag hade haft databasservern lite mer där borta där webbplatsen är. Men som sagt, det kan vara på en helt annan maskin. Och programmet gör en uppkoppling. Och ni har ju sett hur man kan göra uppkopplingar från ett program till en databas. Logga in om man behöver göra det. Skicka en SQL-fråga och få tillbaka ett svar. Till exempel select sum av pris från försäljningen eller något sånt. Det sägs att Amazon, deras första version, var CGI-skript skrivna i C. Jag vet inte om det är sant, men jag har läst det i alla fall. Det här blir kanske lite långsamt. Och varför skulle det bli långsamt? Jo, ni vet att starta ett program. Det tar lite tid. Om man jämför med att starta Word när man ska redigera ett dokument första gången med att bara öppna ett nytt dokument när man redan har Word igång. Så första uppstarten av programmet tar mycket längre tid. Och här är det ju program som ska startas upp varje gång någon vill titta på en webbsida. Så ska vi starta det här programmet. Och om programmet ska hämta data ur databasen där borta, ja, då måste det koppla upp sig mot databasen och logga in. Och det är också en sån här sak som kan ta lite tid. Så det är inte orimligt att det kan ta liksom sekunder att starta det här programmet. Och ni vet, kör man mot webben som man vill ha svar direkt. Och om det är hundratals användare, tusentals användare samtidigt, då blir det ju ännu mer besvärligt om varje webbsidan som man tittar på ta
tar lång tid att få fram hotellkörkoden som man ska skicka till klienten, till webbläsaren där borta. Så att en nackdel med CRJ-skrift är att det kan vara långsamt. En annan nackdel det är att vi har ju ganska dålig integration med webbservern. På webbservern så finns det kanske en massa smarta saker. Det är, man kan logga in på webbservern, man kan man vet liksom vem det är som man har, vem det är som är inloggad här borta. Ja, och det kan finnas en massa stödfunktioner på webbservern. De har man ju inte alls tillgång till i det här programmet, för att det här är ju ett annat program. Så att integrationen med webbservern är dålig. Sen en fördel är förstås att ja, det är ganska så portabelt där, det vill säga att man kan köra på olika webbservrar i och med att det är ett fristående program. Och det är också ganska enkelt, just den här integrationen med webbservern som vi inte hade gör att man slipper lära sig en massa om webbservern. Jag bara skriver ett program som gör sina print HTML och vad man nu vill ha i programmet. Så att enkelt och funkar på många webbservrar. Men det stora problemet är prestanda och att integrationen med webbservern är dålig. Så vad ska vi göra istället då? Ja, en variant är ju att man gör webbservern utbyggningsbar. Man kan liksom skriva en liten programmodul. Försäljning.i värsta fall.c så att den skriver C. Och så länkar man in den i webbservern. Och när webbservern får den här get-requesten här så kör den igång det här och får ut ett resultat som den ska skicka till klienten, till webbläsaren. Nackdelar med det då? Ja, till att börja med, om det är C och så kraschar det, då har man i värsta fall kraschat hela webbservern. Och lite svårt att programmera. Och för man måste lära sig en massa om hur just den här webbservern som vi jobbar med nu idag, hur den förväntar sig att man interagerar med. Det behöver ju inte vara C, det kan vara mycket. Det kan vara Python eller någonting annat istället. En annan variant som är smidigare än att skriva programkod och stoppa in i webbservern, och smidigare än CGI-skript, det är att man kan lägga in körbar kod i själva webbsidan. Det vill säga, om vi kan stoppa in lite serverkommando här, till exempel. Nej, det där var inte. Låt mig göra om. Om jag här, istället för att ha en fast text med årets försäljning, så stoppar jag in, låt oss säga SQL skriver jag här. Och sen en select bla bla bla. Det vill säga en vanlig SQL-fråga. Och sen, för att avsluta den på samma sätt som man avslutar header här, så avslutar jag SQL med snedstreck SQL. Tanken här nu är att det där är inte en tagg. Som till exempel H1, som man skickar till, bara skickar till webbläsaren så att den får rendera den och bestämma hur den ska visas. Utan det här är en servertagg, ett serverkommando. Servern ser att, jaha, titta, det står SQL i den här webbsidan. Då ska vi göra någonting här. Då ska vi koppla upp webbservern här mot databasservern.
och köra det här select-kommandot i databasen. Så ungefär som CGI-programmet då, eller CGI-skriptet, kopplar upp sig mot databasen och skickar ett kommando dit, så gör webbservern det nu istället. När den hittar den här servertaggen här. Och så får den tillbaka ett svar och då stoppar den in det istället. Så att HTML-källkoden som skickas till klienten, den kommer att bli samma. För att klienten ska ju inte och kan förmodligen inte koppla upp sig mot databasservern och köra sökningar i den. För att det vill man ju inte. När jag har ett företag här med en webbserver eller en organisation med en webbserver och en databas, så vill inte jag att vem som helst ska kunna köra SQL-kommandon i den databasen. Det vill jag. Men webbservern får göra det, koppla upp och få tillbaka ett svar som sagt. Blir inte det lika krångligt och långsamt som CGI-skript? Nej, till att börja med så vi behöver inte starta något nytt program. Det här görs av webbserverprogrammet som är igång och kör hela tiden. Och jag sa ju också att en annan sak som är långsam, det är själva uppkopplingen mot databasservern. CGI-skriptet här behöver göra en uppkoppling. Ja, webbservern kan ju behålla sin uppkoppling här. Den kopplar upp sig mot databasservern, loggar in. Och sen behåller den den uppkopplingen. Ja, då behöver den varken starta något program eller koppla upp sig mot databasservern. Det enda den behöver göra är att skicka SQL-kommandot till databasen. Få tillbaka svaret. Man kan ha... Ni vet ju att om man får många, om man har en webbserver som med många användare, så får man flera stycken sådana här requests. Jag vill titta på en webbsida som körs parallellt. Och då skulle ju den här enda uppkopplingen till databasservern kunna vara lite vara en flaskhals. Ja, liksom varje webbsida ska göra en sökning i databasen, ja, då måste de vänta på varandra. Ja, då kan jag ha flera stycken uppkopplingar. Kanske en hel massa. Och så tar jag en som är ledig, men jag behöver ställa en fråga mot databasen. Och man talar om connection pooling. Alltså jag har en pool eller en samling som jag kan använda av uppkoppling. Så, då blir det mycket snabbare och effektivare. Och jag är ju dessutom i webbservern. Allt det här görs i webbservern, så vill jag göra andra saker. Vi sa ju det att har man ett CGI-skript här så har man inte tillgång till namnet på den som är inloggad här bortifrån webbläsaren, eller vad det nu kan vara för någonting. Det kan man göra, så att vi kan ha andra servertaggar här. Man kan till exempel ha if och sen något villkor, och i så fall ska den här texten skickas, i alla fall ska annan text skickas. Så att man kan ha servertaggar som utförs på server istället för på klient. Då kan vi skilja på serverkällkod och klientkällkod. Serverkällkoden, det är liksom den lagrade koden som finns på servern och som servern kommer att utföra en del av de här taggarna i. Så att vi har serverkällkod, nu skriver jag på det där strecket så det blir inte så tydligt att serverkällkod står det. Till skillnad från klientkällkoden här som skickas till klienten. Bägge är ju liksom HTML-källkod med taggar, men serverkällkoden har då servertaggar som servern utför och byter ut mot saker som sedan skickas till klienten i klientkällkoden. Okej. Vi ska titta på ett sätt som man kan göra, och då finns det en webbserver som heter Roxen webbserver. Det här är gammal teknik egentligen, men den används fortfarande. Och
den går ut på, ja, den går ut på att man lägger in taggar här. Och vi ska kolla lite på den där, just den här databastaggen här. Men jag behöver sudda lite så att vi får plats. Och då skriver jag server kära kolar. Och om det ska vara likadant som vi hade där borta så var det mot hemmen och sen stod det header level 1 försäljning. Snedsträck H1 på det viset. Och vad sa vi? Vi har sålt för. Nu behöver ni inte lära er liksom syntaxen här för hur det här ser ut, utan det här är ett exempel på hur man kan göra så att vi får något som är lite mer realistiskt än det där att det står SQL och sen på någonting. Och då var det så att i Roxen så skriver man emit. Det betyder ungefär mata ut. Det vill säga, den här servertaggen är mitt nu. Den ska mata ut HTML-kod som klienten sen kan använda sig på. Så att den här matar ut klientkällkod kan vi säga. Source är lika med SQL. Och sen skriver jag host är lika med försäljningsbasen. Och vad då försäljningsbasen och source? Jo, source SQL betyder att nu kommer ett SQL-kommando här. Host värd betyder ju det. Anger att jo, den databasen vi ska koppla upp oss mot, den heter försäljningsbasen. Och för att webbservern nu ska veta vad försäljningsbasen är för någonting, då måste man i ett särskilt administrationsgränssnitt ange att jo, det är den här databasen man ska logga in på den här servern, och den har ja, de här loginuppgifterna. Så att när webbservern ser det här så vet den vad försäljningsbasen är för någonting. På det viset kan man jobba mot flera olika databaser samtidigt. Sen kommer själva frågan. Query på engelska betyder ju databasfråga. Och här kommer den riktiga SQL:en här. Select. Summan av pris. Vi kanske har ett antal också i den här tabellen. Och ni kommer ihåg, nej. Det ska inte vara sån där klam, men det ska vara en parentes. Så. Summera pris gånger antal från den här tabellen. Och ni kommer ihåg att man får inget namn på en sån här kolumn, en summakolumn. Så att vi kallar den S-summan. Från försäljning kanske tabellen heter. Nu har jag kallat tabellen försäljning då istället för försäljning, för att det blir alltid problem om man har svenska tecken. Så, och nu är den taggen slut här. Men för att ange vad det är som verkligen ska matas ut här, för har vi flera kolumner och kanske flera rader och sånt, så kan det vara lite besvärligt att bara stoppa in någon sorts tabell här. Så då har vi lite skum syntax här för att och tecken understreck punkt summa. Summa är förstås den här kolumnen summa här som är vår summa. Och tecken understreck betyder aktuell rad här från resultatet av den här frågan. Och vi får ju bara en rad för att vi får bara en summa. Så att vi behöver inte hålla på och krångla. Och i mitt exempel här så har jag lite mer komplicerade saker, men det struntar vi. Och sen, ungefär som header-taggen här måste avslutas, så ska emit-taggen också avslutas.
Så jag skriver snedsträck mitt som en tagg här. Och sen skulle ju texten fortsätta, jag tror vi skrev i år. Sen sådär. Och så fortsätter webbsidan sen. Så det som händer är att, som sagt, webbservern ser att den här taggen här är en servertagg. Den ska utföras av webbservern. Den kopplar upp sig mot den här databasen om inte det redan är gjort. Så att man kan återanvända en uppkoppling. Och så skickar den dit den här frågan. Texten skickas ut till databasservern som tolkar den som vanligt när den tolkar en SQL-kod. Och den skickar tillbaka ett resultat. Ungefär som när vi såg att vi körde Python och fick tillbaka ett antal rader som man fick göra fetch på. Det gör webbservern. Och sen när den ser det här och så stoppar den in den här försäljningen, vad det nu var för någonting då. Och det som skickas till klienten då över internet eller över datornätet är det här och det där lilla röda där och sen resten av koden. Som sagt, ni behöver inte lära er detaljen här utan bara, det här är bara ett exempel på hur man kan koppla, lägga in server-taggar som innehåller SQL-kod i en webbsida. Sen finns det ju, det här är ju som sagt då inte nytt det här, utan det här kom sådär för 20 år sedan. Nu så använder man diverse olika som man kallar ramverk. Jag tror att Node.js är väl, det är säkert någon här som har jobbat med den programmering efter 2003 eller något sånt. Ja, det kan ju vara nästan stabil, typ POP till exempel. Ja, POP är ju ett helt programmeringsspråk som man kan baka in i webbsidan. Sen ska jag väl nämna det också att numera så gör man ju också väldigt mycket program som körs i webbklienten, alltså i ens webbläsare. JavaScript, att när man webbsidor numera gör ju mycket mer än bara skickar saker till servern och får tillbaka något som de ska visa. Det flyttar runt grejer och den håller på att bli bagage. Så att man har ju JavaScript som körs i webbservern. Nej, vad säger jag? I webbklienten, alltså i webbläsaren. Ja, man kan ha det på webbservern också. Men så att få inte intrycket nu att webbläsaren bara skickar saker till servern och får tillbaka något som den visar. Utan den gör en massa saker själv. Okej. Då ska vi prata lite om XML och JSON. Vad är det för någonting? Jo, det är ett sätt att representera data, kan man säga. XML. XML var väldigt populärt för sådär 20 år sedan det också. Sen kom JSON som också är väldigt populärt, men XML används väldigt mycket fortfarande. Och vi ska prata om vad XML är för någonting och hur det ser ut. Vad sa du? HTML är inte typ av JSON. Vad sa du? HTML är en typ av XML. Ja. Det stämmer att tittar man på XML så ser det ut som HTML. Och HTML, jag tror det finns en doc-type för XML som är HTML. Så att, det är en sub. Det är en, ja,
Men låt oss kolla lite på det. Säg att jag har en lista med begagnade bilar. Bil nummer ett har registreringsnummer RFN 540. Den är en Renault Scenic. Jag kan till och med göra så att det är en punktlista. Den har gått, den är årsmodell 1999 och den har gått 10 000 mil och den kostar 2000 kronor kan man säga. Ja, den är skrotad nu just här. Så har vi nästa bil här. Jag får fortsätta med listan. Jag kommer inte få den. Den får ett nummer och det var en Saab 99 och den är årsmodell 1980, har gått 70 000 mil, kostar 100 kronor. Ja, någonting sånt. Hur ska jag, nu ritade jag liksom upp det här med stjärnor och grejer, men hur ska jag lagra det? Jag kan ju förstås ha en tabell i en databas med två rader och ett antal kolumner här. En kolumn för registreringsnummer, en kolumn för kvark och så vidare. Men om jag ska lagra det som text. Ja, jag skulle ju kunna använda HTML här. Det finns en tag som heter OL som gör ordered list, tror jag så, för man får en numrerad lista. Stämmer inte precis. Och ett listelement anges med LI på det här viset. Och kom ihåg nu, det är starttaggar här, så att det betyder att nu börjar en sån här numrerad lista. Nu börjar ett listelement här. Och om varje bil är ett listelement i den här numrerade listan, så ska varje sån här sak vara ett listelement i en onumrerad lista. Så att jag skriver UL, har jag för att det heter, om stämmer inte det. En lista som inte är numrerad, unordered list. Och sen så kommer ett list, det första listelementet, det var då RFN 540, nämligen registreringsnumret. Och sen har vi en till som är märket Renault Scenic och sen slut LI. Och sen hade vi, vad sa vi, årsmodellen 1999. Och sen hade vi antalet mil som den hade kört. Och sen hade vi priset. Vi vill säga att jag avslutar varje listelement med snedsträck LI. Och sen är den oordnade listan slut, så då får jag skriva snedsträck UL. Och då är det listelementet som var den första begagnade bilen slut. Så att jag skriver snedsträck LI och sen kommer nästa begagnade bil. Ja. Det där funkar ju. Det här kommer att rita upp en lista som ser ut så här. Om det här är HTML-kod för en webbsida, där jag lägger ut mina sparade bilar. Ja, då kommer webbläsaren, våran Netscape eller vad vi använder istället, att rendera den, visa upp den för användaren på det här viset. Däremot när jag tittar på det här, det är inte så lätt det här. Är 1999 årsmodellen eller priset 10 000? Är det antal kilometer eller antal mil eller är det priset eller vad är det för någonting? Det står ju inte. Det här är ju bara uppmärkning för hur det ska visas. Så tänk vad bra om det fanns ett särskilt biluppmärkningsspråk. Jag kallar det begagnade bil Markup Language, BVML kan det vara. Billista.
får vara den första taggen som anger då att nu kommer en lista med bilar. Sen kommer en tagg som heter bil. Här kommer en bil. I bilen så har vi regnummer. RFN 540. Slut regnummer. En sluttagg precis som vanligt. Modell. Renault Scenic. Slut på modellen. Snedsträck modell i en tagg här. Årsmodell. 1999. Sluttagg årsmodell. Och vi har väl... Jag skriver mil som den har gått. 10 000 slut på milen. Pris. 2000 slut på priset. Så att jag har inte bara en massa listelementtaggar här för de olika sakerna om varje bil, utan det här är då man ser ju vad det är för någonting. Regnummer, modell och så vidare. Och sen tar all information om den bilen slut. Jag skriver sluttagg. Snedsträck bil på det här viset. Nu är bilen slut. Och så kommer nästa bil. Med registreringsnummer och så vidare. Tänk vad bra om det fanns BBML, begagnade bil markup language. Och vilken tur, det gör det. För det är XML. Ja, det är förstås intressant för att hade XML varit ett biluppmärkningsspråk så hade det inte varit så användbart till alla andra saker som man använder XML till. Utan vad XML är, det är ett sätt att definiera sådana här språk. Så med XML så kan jag skriva en dokumentdefinition som talar om att jo, vi ska ha, det ska vara en billista, varje billista innehåller bilar och varje bil då innehåller regnummer, modell, årsmodell, mil och så vidare. Det var XML. Ett sätt att definiera nya uppmärkningsspråk. Och man kan då, som sagt, definiera HTML, vanliga HTML, som ett sånt här uppmärkningsspråk med hjälp av XML. Och vi får prata mer efter rasten om XML och liknande saker. Så, rast!